handlar om. Nej, ser ni varandra inte? Digisync. Vad fan? Där är jag! Du satt och kollade. Nej. Oh. En gång till. Nej! Vad fan, Triton? Det var det som du hade kommit till det. Bara sen en sten. Suppressing fire! Då ska vi se vart spelmannen är från Orsa är. Åh, oh, nej, jag är väl på kartan någonstans. Oh, en pip.